Öppet öga heter en kampanj som länsstyrelserna i landet tillsammans med polisen och Naturvårdsverket bedriver sedan 4 år tillbaka med syfte att förhindra artskyddsbrott. Faktum är att den illegala handeln med hotade arter, fågelägg och fridlysta växter omsätter enorma summor och är ett mycket stort problem. Det är kriminella ligor som bedriver det här. Man kan säga storleksordningen, så efter människosmuggling, vapen och knark så kommer artskyddshandeln. Så den är gigantisk. Kännedomen om den här typen av brott, då i synnerhet att den även sker här i Sverige, är kanske inte den största hos den breda allmänheten. Men Lena Strömvall berättar om några uppmärksammade fall de senaste åren. Vi har till exempel i Vingåker så var det en man som hade samlat ihop 3000 fågelägg. Och de kom från Sverige. I Hudiksvall så var det en man som samlade både ägg och levande fåglar. Och det visade sig att över 13 000 fåglar hade han samlat genom åren. Och som han sålt vidare eller som hade dött under ganska hemska förhållanden. Sen senast här nu som har uppmärksammats är ju Stekenjokk som hände 2013. Där det visade sig att en internationell liga hade samlat ägg i nationalparken då. Och det var ungefär 6 000 ägg som man hade samlat. Och det var både Finland och Storbritannien involverade. Ett nära exempel är ju Öland här nu i somras. Då upptäckte man ju på en strand att flera hundra orkidéer var helt enkelt bara uppgrävda och försvunna. Så absolut, det händer i Sverige. Lena berättar vidare att det nyligen genomfördes en gemensam kampanj där Sverige tillsammans med 42 andra länder under 3 veckors tid beslagtog arter eller material av arter till ett sammanlagt värde av över 50 miljoner kronor. Och det var ju knappt 5 000 fåglar, 2 700 reptiler, 2,5 ton elfenben, 25 ton ben och fjädrar. Så det är stort. Och EU är ju reptiler väldigt stort. Så EU bidrar starkt till den här handeln med framförallt reptiler. Och vi ingår i EU. Och det är stort även i Sverige. Kampanjen Öppet öga handlar alltså inte bara om att skydda våra egna arter och vår egen natur. Nej, det är minst lika viktigt att importen av djur till Sverige och EU sker på laglig väg. De som gör det här och samlar in arterna och transporterar och handlar med dem, de vet ju att det här är olagligt. Det är de ju väl medvetna om. Men jag tror inte att de som köper de här arterna i slutändan har koll på det. Utan då är det ju tvättat och fint och kanske köps i affär eller av någon privat uppfödare eller någonting annat. Nu under våren är plundringsrisken som störst och fåglarna lägger sina ägg. Dessvärre är just ägg och fågelungar från framförallt rovfåglar och ugglor hårdvaluta för de illegala ligor som samlar in och säljer dem vidare ut i världen. Men även sällsynt och fridlysta växter går att slå mynt av och locka därför till brott. Och namnet på kampanjen är precis vad den syftar till. Att allmänheten håller ögonen öppna. Ja, vad vi vill är att man är uppmärksam och noterar och ser om det verkar någon skum bil eller några konstiga människor som verkar gå och reka och studera och ta reda på vad ägg eller växter och så finns. Och då vill vi väldigt gärna att man kontaktar polisen och rapporterar det här misstänkta så att vi kanske kan stoppa det innan det händer. Påföljden för artskyddsbrott i normalfallet är dagsböter upp till 2 års fängelse och regleras i miljöbalken. Om brottet bedöms som grovt gäller fängelse upp till max 4 år. Skulle du se något som du misstänker kan vara olagligt eller kanske till och med bevittnar ett artskyddsbrott ska du kontakta polisen på 114 14. Du har då även rätt att vara anonym. Jag upplever ju att de flesta är duktiga här i Västmanland, men det är ju mycket som vi inte vet eller ser. Men vi har inte upptäckt så mycket, men det är ju därför vi ber om hjälp också, att man ska rapportera så att vi, om det händer någonting, så att vi får reda på det och kan göra någonting åt det. Det står nu klart att det inte blir någon beachrock i Köping i sommar. Orsaken är att Kristinelundsbadet nu är stängt i avvaktan på att bygget av den nya sport- och simhallen ska påbörjas. Att anordna det populära ungdomseventet på annan plats blir för kostsamt. Tidigare vid ett tillfälle arrangerades beachrocken ute vid Malmön, men eftersom man då var tvungna att bland annat ordna med el, toaletter och andra faciliteter drog kostnaderna iväg.
Istället för beach rock kommer flera andra evenemang för barn och ungdomar att arrangeras under sommaren. Bland annat en dag i parken den 6 juni, alltså nationaldagen. Arbetsmarknaden inom kulturbranscherna ser ut att lätta något framöver, även om det fortfarande råder hård konkurrens om jobben. Enligt Arbetsförmedlingens senaste prognos väntas sysselsättningar inom dessa näringar växa med 0,7% i år. Det motsvarar ungefär 600 nya anställningar. Det är framförallt inom branscherna film och form samt scen och ton som det behöver anställas fler. Och då i synnerhet multikompetenta scentekniker som kan det senaste inom digital ljus- och bildteknik. De yrken där det råder överskott på arbetssökande finns journalister och fotografer. Istället efterfrågar arbetsgivarna så kallade multijournalister som kan skriva, redigera, fotografera, filma och producera för bland annat webben. Idag beräknas cirka 60 000 personer vara sysselsatta inom kultur och media.